Vad orsakar typ? Hur blir en människa en viss människotyp? Jag tror att det här är en fråga människor ofta ställer sig, oavsett om de är hängivna en typologisk modell eller inte. Även människor som forskar kring vad som är orsaken bakom sociopater och psykopater vet någonstans om att vad de försöker förstå är en viss människotyp. För om de själva hade lika lätt att bli sociopatiska skulle det inte förbrylla dem lika mycket. Varje människa bygger under livet och med erfarenhet upp sin egen typologi i sitt sinne. Ibland är den psykiatriskt sofistikerad eller lånad från en redan färdig teoretisk modell. Ibland är den mindre sofistikerad och baserad på stereotyper eller förolämpande smeknamn. Det är samma sak med teorierna bakom vad som orsakar dessa typer eller stereotyper. En del spekulerar att det är deras IQ, deras genetiska arv, deras samhällsklass, deras generation, deras religion eller deras astrologiska stjärntecken, det vill säga den dag de var födda. Men är någon av dessa teorier och antaganden tillfredsställande eller upplysande? IQ har mer och mer börjat formas och användas som en typologi där en viss mängd IQ motsvarar vissa tendenser och lämplighet till vissa yrken. Våldsamhet till exempel är mest associerat med IQ 80-90. Men varför skulle en viss intelligensnivå baserad på att känna igen mönster ge upphov till specifika särdrag? Och hur kommer det sig att många människor med liknande särdrag också liknar varandra i kroppskonstitution, så kallad fenotyp? Är det då inte bättre att prata om typer och att dessa har olika specialiseringar och lämplighet? Det är många som är hängivna teorin om genetiskt arv, men vi vet att föräldrar och barn kan vara väldigt olika varandra. Vi vet också att två individer från helt olika släkter kan mer likna varandra och ha mer gemensamt med varandra än de har med sina egna rötter. Själv tillhör jag inte samma typ som mina föräldrar eller någon av de förfäder jag kollat upp, så jag måste ställa mig skeptisk till vanligt genetiskt arv. Även individer inom samma samhällsklass uttrycker sig olika och är långt ifrån homogena. Samma sak med åldersgenerationer, religionstillhörighet eller stjärntecken de var födda i. Om du analyserar flera av de exemplen jag identifierat som typer kommer du säkert upptäcka att två individer av samma typ kan ha olika IQ, olika genetiskt arv, olika samhällsklass, olika åldersgeneration, olika religion och olika stjärntecken. Men ändå synbart tillhöra samma typ och ha mer gemensamt i särdrag än andra med samma rötter, uppväxtmiljö, stjärntecken och så vidare. Så vad föreslår tidlös utbildning som orsak för typers uppkomst? Mitt system föreslår för tillfället två möjliga mekanismer: evigt metamorfosmönster och epigenetik. Jag har redan tagit upp och pratat om metamorfosmönstret i tidigare videor, men hypotesen är att företablerade förvandlingspunkter i tid och rum manifesterar materia, energier, livsformer, arter och typer som behövs och passar in i miljön, i arten eller i ekosystemet. Denna mekanism kan förklara avbruten jämvikt som stått i konflikt med traditionell darwinistisk evolutionsteori om gradvis förändring. Jag har redan tagit upp i min video om evolution hur gradvis förändring inte förklarar återkommande människotyper eller ens arter på ett tillfredsställande sätt. Men metamorfospunkter eller metamorfosfaser kan förklara detta, och saker som den kambriska explosionen, då de första stora djuren dök upp till synes färdigformade med hanar och honor, rovdjur och byte och ett helt nytt ekosystem. Kanske en förvandlingspunkt vid syrets ökning. I kombination med det här kan vi överväga epigenetik som ytterligare en möjlig mekanism. Epigenetik är en del av genetiken som behandlar förändringar i genuttryck eller fenotyp som är oberoende av förändringar i DNA-sekvensen. Jag vet inte mycket om det, men epigenomets signaler kan tydligen överrösta det DNA som ärvts från föräldrarna. Därmed kan vi få en förklaring till varför barn kan bli av en annan typ än sina föräldrar och varför typ framstår som slumpmässigt. Den exakta mekanismen återstår då att forska fram, om det beror på något i miljön eller andra orsakskällor. Men frågan är när det här sker.
Från 6 års ålder är typen, det vill säga psykoshylomorfismer med konfigureringen, definitivt etablerad och ändras inte under resten av livet. Jag gissar även att typen är etablerad redan från födseln, men att måremsfären syns först, oavsett om den kommer bli primär eller inte. Så det är troligt att typen avgörs någon gång under fosterstadiet. Den mänskliga energistrukturen och dess utbytesprocess är väldigt komplex. Den är delvis observerbar som rumtidorganismen och delvis oobserverbar i ytterligare organisering och djup som genomtränger regioner av mörk kvanta i högre hastighet eller varaktighetsplan. Den observerbara strukturen sammansmälter kontinuerligt in i den oobserverbara. Utifrån teorin om den längre varaktigheten i högre strukturer än de lägre, baserad på analysen och jämförelsen av till exempel molekyler kontra elektroner, kan människors typ därför även vara resultatet av en återanvändning av samma högre energistrukturer i nya rumtidskroppar, vad som kallas reinkarnation. Mönstren som avgör typen verkar tillhöra högre energistrukturer än de biologiska vi kan observera och ger dessa biologiska kroppar deras animerande livskraft samt biosyntetiska DNA-aktivitet. Dessa mönster ansluter då varje individ till mönstret av en typ, dess konfigurering, så att varje foster, så fort den formas, vid befruktningsögonblicket, formas som ett mönster av denna energi- eller typstruktur. Dessa högre energistrukturer som bär mönstret måste ha dimensioner mindre än de fysiska, mindre än DNA. Men om vi ska blanda in reinkarnation som en relevant hypotes måste vi även försöka förklara livsmönstrens ursprung före återanvändningsprocessen. Ett sådant ursprung borde då ligga i en högre energikälla inom dimensioner mindre än fysiska noll. Till exempel en dimensionsnivå eller reservoar bortom det nollpunktsfält synliga partiklar sägs dyka upp från, i vilken det sker olika former av tryck vid vissa förvandlingsfaser i universums kretslopp, och som även kan bevara dessa energistrukturer medan de väntar på att återanvändas igen. Denna dimension borde i sig bestå av olika nivåer som i sin tur agerar utefter ett metamorfosmönster, så att istället för ett ursprung finner vi ett kretslopp som bara går igenom faser innan det återupprepas, likt partiklar och andra universella processer. Allt detta är förstås högst spekulativt, men det är även något att fundera över så vi inte begränsar vårt tänkande till enbart vad vetenskapen upptäckt. Det här är trots allt vad filosofi behövs för. Att ge en inledande del för framtida forskning samt förhindra statiska antaganden som inte leder vidare.